Uppgift 24. Derivatan till funktionen f är, som ni ser, f' av x är lika med x multiplicerat med x minus a i parentes upphöjt till 2. Där a är en positiv konstant. Beskriv hur grafen till funktionen f kan se ut. Och det kommer från nationellt prov då. Så, var kan vi börja? Jo, kan vi väl börja med f av x är lika med 0. Varför det? Här hittar vi minimi, maximi eller teros. Det är viktigt att vi kan titta på den. Och då till exempel nu då har vi x multiplicerar med x upphöjt med a upphöjt till 2. I parentes upphöjt till 2 är lika med 0. Så har vi x sub 1 är lika med 0. Den andra x minus a är lika med 0. Då har vi x är lika med a. Och vi har nu den här deriveringstabellen då. Så har vi x där. Och sen f prim x. Ska vi se vad händer då? Så om vi har 0 och vi har a där. Och det här är 0. Det här är 0. Okej. Så vi skulle titta vad händer. Så till exempel nu då. Har vi när x till exempel är mindre än 0. Så alltså negativ. Så om vi tittar på f'x här nu då. Då har vi den här är negativ. Och den här är aldrig negativ. Därför är det en kvadrat. Så vi har negativ och en positiv. Så har vi negativ där. Och om vi har x är större än 0 då. Alltså positiv menar vi. Så ser du att du aldrig kommer att få negativ där. Så om vi har positiv där. Positiv ser vi. Till exempel. Och här är aldrig blir negativ. Därför vi har en kvadrat. Så här är positiv. Och som vi säger nu. Fortsätter vi och fortsätter. Det här är också plus. Det betyder att den ska se ut så här. Och sen så igen. Så om vi skissar den här nu då. När x är 0. Där är det. Där. Minimi är det. Här är minimi. Och här är teras. Så. Om vi tar vi a här nu då. Så. Så det kan se ut så. Och sen går så. Och sen bara gå upp igen.